Hej! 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 Vad heter du? Amanda. Vad heter du? Amanda. Vad heter du? Amanda, vad heter du? Jag heter Erik. Vad heter du? Jag heter Erik. Vad heter du? Jag heter Erik. Trevligt att träffas. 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 Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej! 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 Vad heter du? Jag heter Karl. Vad heter du? Jag heter Karl. Vad heter du? Jag heter Karl. Vad heter du? Jag heter Anna. Vad heter du? Jag heter Anna. Vad heter du? Jag heter Anna. Trevligt att träffas. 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 Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej! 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 Vad heter du? Amanda. Jag heter Hassan. Vad heter du? Amanda. Jag heter Hassan. Vad heter du? Amanda. Jag heter Hassan. Trevligt. Trevligt. Trevligt att träffas. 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 Det här är en man. Han heter Erik. Det här är en man. Han heter Erik. Det här är en man. Han heter Erik. Det här är en kvinna. Hon heter Amanda. Det här är en kvinna. Hon heter Amanda. Det här är en kvinna. Hon heter Amanda. Det här är en man. Han heter Karl. Det här är en man. Han heter Karl. Det här är en man. Han heter Karl. Det här är en kvinna. Hon heter Victoria. Det här är en kvinna. Hon heter Victoria. Det här är en kvinna. Hon heter Victoria. Det här är två män. De heter Erik och Karl. Det här är två män. De heter Erik och Karl. Det här är två män. De heter Erik och Karl. Det här är två kvinnor. De heter Amanda och Victoria. Det här är två kvinnor. De heter Amanda och Victoria. Det här är två kvinnor. De heter Amanda och Victoria. En man. Två män. En man. Två män. En man. Två män. En kvinna. Två kvinnor. En kvinna. Två kvinnor. En kvinna. Två kvinnor.